Hej! Välkommen till en liten snabb genomgång om någonting som kallas för den svenska modellen. Och den svenska modellen är ett uttryck man ibland hör om lite allt möjligt. Och det handlar egentligen om hur vår arbetsmarknad är organiserad. Vår arbetsmarknad är organiserad på ett väldigt speciellt sätt. Internationellt sett så är vi ganska unika i hur vi gör saker och ting. Det är ingenting som ni kommer att tänka på från den dagen då ni bestämmer er för att jobba utomlands. Då kommer ni märka att det fungerar inte likadant utomlands, det här med jobb och lön och anställningar och sådant. Utan det fungerar annorlunda. Vi är speciella. Detta är mer speciellt än midsommar och surströmming och sill och jultomten och allting på en gång. Detta är mer svenskt, helt enkelt. Och vi ska ta och titta lite grann på hur, på vilket sätt detta är speciellt. Ska jag flytta lite på mig. Det finns massor med regler kring arbete. Det måste det finnas. Det är inte så enkelt som att man börjar jobba någonstans och sen så. Ja, så får man sin lön och så är that's it liksom. Utan det är mycket mer komplicerat än så. Vi behöver regler för övertidsersättning, lön, arbetstid, nattarbete, helgarbete, skiftarbete, semester, tjänstledighet, arbetsutrustning, reseersättning, provanställning, traineeprogram, uppsägning, pension, försäkringar, föräldraledighet, friskvård, raster eller traktamente. Traktamente brukar inte folk veta vad det är, men det är alltså man reser bort i jobbet. Och tvingas på grund av att man är bortrest i jobbet äta middag ute. Så man får alltså en extra summa pengar som inte räknas som lön då, men som är tänkt att täcka kostnader man har haft i tjänsten. Hur tillkommer alla de här reglerna då? Ja, här har vi det speciella. Om vi tittar på alla regler som finns, då har vi den här cirkeln här. Vad är vi med? Då är det så att en tredjedel ungefär är lagar. Det är alltså detta här lilla. Det är lagar som Sveriges riksdag har stiftat. Två tredjedelar, resten här, är någonting annat som vi kallar för avtal. I de flesta länder skulle den här cirkeln se helt annorlunda ut. Det mesta skulle vara lagar. Kanske nästintill allt skulle vara lagreglerat. Men det är det alltså inte i Sverige. Vi har inte lagar som bestämmer särskilt mycket kring hur arbete organiseras och fungerar i Sverige. Lite märklig tanke för många, men så är det alltså. Det betyder inte att reglerna inte finns och att de inte ska följas. Men det betyder till exempel att Sverige är, kan jag tänka mig, det enda landet i hela världen som inte har en minimilön. Det finns alltså ingen lag som säger att man ska tjäna minst 25 kronor i timmen eller någonting sådant. Däremot finns det kanske lite olika avtal som säger det. Men det finns ingen lag om minimilön. Lite intressant. Vi tänker på att Sverige är så himla reglerat alltid. Men här är det lite vilda väster och lite flexibelt och så. Då titta på hur det funkar då. De där två tredjedelarna regleras av någonting som kallas för kollektivavtal. Det är ett avtal om arbetsregler som gäller för ett helt yrke i hela landet. Under tiden som det här avtal gäller så får man inte lov att strejka. Så vi som jobbar får alla de här reglerna och rättigheterna som finns i avtalet i utbyte mot att vi inte strejkar. Man kan se det som att vi säljer vår rätt att strejka i utbyte mot saker som övertidsersättning och så. När det gäller just övertidsersättningen så är den intressant därför att det finns en lag som säger att man har rätt till övertidsersättning om man jobbar övertid. Men det står inte hur mycket. Så i det fallet så är det så att lagen säger att vi ska ha övertid. Men inte hur mycket. Så då måste vi ha avtal som säger hur mycket det handlar om. Hur mycket är det på en söndag? Hur mycket är det på julafton? Bla bla bla. Kör vi vidare. Hur tillkommer ett kollektivavtal? Kan man då fråga sig. Oj, nu är jag i vägen för gubbarna här. Flyger vi omkring lite. Så. Vi flyger dit. Staten ska hålla sig utanför arbetsmarknaden. Det är den svenska modellen kan man säga.
Kallas även för Saltsjöbadsavtalet från 1938. Gubbarna på bilden nere till höger ingick detta. Det var den tidens stora arbetsgivare och fackpampar. Och de lovade att sköta arbetsmarknaden snyggt i utbyte mot att staten lovade att hålla sig utanför. Då är det så att de två tredjedelarna där, som då är regler, de ska fackförbunden göra upp med arbetsgivarorganisationerna om. En arbetsgivarorganisation kan man tänka på som ett fackförbund för arbetsgivare, alltså företagens fackförbund. De här två fixar tillsammans ett kollektivavtal. Staten har då vissa lagar, som ni såg, till exempel där med övertid. Men staten håller sig utanför detta. Staten lägger sig inte i saker som hur hög vår övertid ska vara. De har bara lagt sig i att vi ska få det. Och det här systemet har funkat sedan 1938. Det är helt fantastiskt. Har inneburit många positiva saker för Sverige detta. Det är därför vi har det kvar faktiskt. Det är inte så många saker som fungerar under så många år som detta. Och som faktiskt inte är särskilt ifrågasatt heller av någon av de inblandade. Vare sig av fackförbunden eller arbetsgivarorganisationerna eller staten. Utan alla är ganska nöjda med det här systemet. Fantastiskt. Vi har ett exempel. Här har vi hotell- och restaurangfacket. Här. Här borta har vi någonting som jag säger att jag har döpt till fel sak. För de här heter Visita numera. De heter inte SHR. Hotell- och restaurangfacket träffar då Visita. Och sluter ett kollektivavtal. Och i det finns till exempel regler för allt detta här. Övertid, löneförhöjning. Hur mycket ska vi ha löneförhöjning varje år? Det är rätt intressant. Arbetstid, arbetsschema, arbetskläder, nattarbete, tjänstepension. Finns det någonting som heter som är en extra pension man kan få genom kollektivavtalet. I mitt fall 4,5%. Så det är inte så lite pengar det blir på ett yrkesliv. Semester. Ja, alla har ju rätt till semester. Men det kan finnas vissa regler kring semester. Som till exempel när man får lov att ta semester. Man kan också få extra semester genom kollektivavtalet. Disciplinära åtgärder handlar om när man inte har skött sig på jobb. Och drogtester, ja, det är drogtester. Får man lov att drogtesta en lärare? Svar, nej. Får man lov att drogtesta någon som jobbar på hotell? Svar, jag vet inte. För det är olika regler för mig och för er. Avtal och strejk då. Hur systemet fungerar. Här nere har vi en bild som jag lägger mig över här. Det är här från sjuksköterskestrejken 2005 kanske. Vi säger att vi har ett avtal. Så länge avtalet är påskrivet. Och ett typiskt avtal är någonstans mellan 2 och 5 år långt. Så länge det är påskrivet får ingen lov att strejka. Strejkrätten i Sverige. Strejkrätten i Sverige är alltså inte personlig. Alltså jag som person får inte lov att strejka från jobbet. Utan mitt fackförbund får lov att strejka. Inte jag. Utan facket. Det är inte samma sak. Alltså. När avtalet är slut så börjar man förhandla fram ett nytt. Kommer man inte överens, det är då det kan bli strejk. Och strejken går ju då ut på att vi vägrar arbeta och väntar på att företaget ska gå i konkurs. Vi hoppas att de ska gå i konken. Förr eller senare får man då ett nytt avtal och då är det ingen mer strejk. Då får ingen lov att strejka längre. Det där är det många som inte fattar. De säger, åh, jag får inte lov att strejka. Nej, men alltså, vill du ha kvar strejkrätten så skriver vi inte på ett avtal och då har du inte längre någon övertid. Säkert är det. Och du saknar då 2/3 av det som du tror är dina rättigheter, men som egentligen bara finns då i ett avtal. När vi har strejk så måste man varna 2 veckor i förväg. Alla medlemmar i facket måste inte strejka samtidigt. Den som inte är med i facket får inte strejka. Så funkar det. Den som strejkar får lön från fackförbundets strejkkassa. Nu brukar man inte få full lön utan det kanske handlar om att man får 3/4 av sin vanliga lön. Ingen annan får utföra ditt arbete medan du strejkar. Det får man inte lov att göra.
Det är inte en lag och det är inte ett avtal, utan det är en tradition att man inte får lov att göra så. Det finns olika varianter. Man kan strejka med ett helgarbete, man kan ha övertidsblockad, man kan ha nyanställningsblockad och lite sådana här saker. Så att det finns varianter som liksom blir lite billigare för facket, därför att strejkkassan går ju snabbt åt om man måste börja betala lön för många människor. Så, den här svenska modellen då med 2/3 är avtal och inte lag. Så länge man har påskrivet avtal så får man inte strejka. Det har för oss inneburit att vi har haft en väldigt stabil arbetsmarknad. Inte särskilt många strejker jämfört med många andra länder där man blir strejk hela tiden. Strejker skadar den ekonomiska utvecklingen i landet, vilket betyder att slipper man strejker så har man en stabil och bra ekonomisk utveckling i landet, vilket vi har haft sedan 1938. Det blir också bra villkor för anställda, för vi anställda, vi genom våra fackförbund så säljer ju vi då vår strejkrätt i utbyte mot någonting. Extra semesterdagar, betalda uniformer, vad det nu kan vara för någonting som vi vill ha. Det innebär också att man har ju då ett kollektivavtal för varje bransch eller för varje yrke till och med. Det innebär också att man får flexibla regler som är anpassade för varje yrke. Exempelvis så finns det ingenting i mitt kollektivavtal för lärare om nattarbete, för det sysslar inte vi med. Däremot för sjuksköterskor så är det i allra högsta grad intressant att man reglerar vad gäller för nattarbete, vad gäller för helgarbete och så vidare. Väldigt sällan som lärare jobbar på helger också. Så att. Däremot har vi då en uppsättning regler som handlar om lägerskola, alltså klassresa eller när man gör resor ihop med elever. Det gör ju inte sjuksköterskor när de åker inte iväg med sin patient på någon utfärd till, ja, Luxemburg eller så till exempel. Christmas in Europe. Så den svenska modellen den har varit en fantastisk, den har haft fantastiskt positiv betydelse för Sverige skulle jag säga. Många svenskar förstår det inte, tar det för givet, begriper inte att den är unik, begriper knappt hur den fungerar. Men du ska begripa hur den fungerar och ska så kunna svara på lite frågor om den här modellen också. Tack för den här gången.